Beta-sönderfall ska vi ha lite exempel på. Eftersom det finns två olika typer, beta plus och beta minus, så behöver vi också två exempel. Och vi börjar med beta minus. Så söker vi i isotoptabellen efter någon isotop som har beta minus sönderfall. Vi hittar i jod nummer 131, eller isotop 131. Jod har atomnummer 53, vilket alltså innebär att det finns 53 protoner. 131, vad säger den? Jo, den säger att det är den totala massan, vilket då betyder 78 neutroner, 131 minus 53. Av det ska vi nu då få beta-minusstrålning. Och vad är beta-minuspartikeln? Jo, en helt vanlig elektron. Sådana finns visserligen i elektronskalet, men de passar inte in här, därför att rör vi i elektronskalet så blir det ju en kemisk reaktion. Det som vi nu är ute efter är ett radioaktivt sönderfall. Och då måste det alltså ske i atomkärnan. Alltså, men det finns inga elektroner i kärnan. Nähä, vadå? Jo, vi tar en omvandling där. Det som finns i kärnan är neutroner och protoner. Protonen är plusladdad, elektronen är minusladdad, passar inte riktigt ihop. Neutronen däremot, den är neutral. Om vi tar den och omvandlar den, så kan vi av den få ut en elektron. Alltså vi kan få ut ett minus av den. Vad blir kvar? Vi hade noll, tog ut ett minus. Kvar borde finnas ett plus. Hur stor är den här partikeln som finns kvar? No, elektronen har ju väldigt liten massa, försumbar i sammanhanget. Alltså ungefär bara en 2000-del av neutronen. Så här har nu gått bort nästan ingenting annat än en minusladdning. Kvar finns någonting som är plusladdat. Och ungefär lika stort som en neutron. Och vad heter den partikeln? Jo, den heter ju proton. Elektronen är alltså den strålningen som far iväg härifrån. Protonen däremot, den är kvar i atomkärnan. Det betyder att då har antalet protoner totalt ökat med ett. Vi hade från början 53. Vi har nu fått 54 stycken protoner. Med andra ord, där har blivit ett nytt ämne. Masstalen för den här isotopen. Vad är det? Nu har vi ju förstört en neutron, antalet har minskat med ett, men totala antalet protoner plus neutroner är fortfarande detsamma. Det är bara fördelningen som har förändrats. Nu, det här nya ämnet, så det har alltså nummer 54. Sen tittar vi i tabellen, vad heter ämne 54? Och vi hittar Xe, xenon. På samma sätt som i alfa-sönderfallet, så det som det var från början är en moderkärna. Det som det sen blev kallas för en dotterkärna. Det var det första exemplet. Det andra exemplet är beta plus. Vad hittar vi för isotop som har beta plus? Nå, till exempel brom Br78. Den har ämne nummer 35, vilket betyder att den har 35 protoner. Alltså har den då 43 neutroner, 78 minus 35. Och nu är det en positron som vi ska få ut därifrån. Positron, antipartikel till elektron. Alltså, den är lika stor som elektronen, rättare sagt lika liten som elektronen, men den har laddningen plus ett. Sådana finns inte från början i kärnan. Men på samma sätt som med beta minus så kan den bildas genom att någonting omvandlas. Nu var det ett plus som vi skulle få därifrån. Det betyder att vi tar den som redan från början har ett plus. Vi tar alltså en proton. Den omvandlas till två delar. Den ena delen är positronen som kommer ut därifrån. Som har laddningen plus ett. Nå, där är laddningen plus ett. Vi tog ut laddningen plus ett. Kvar finns ingen laddning. Kvar finns alltså laddningen noll. Och eftersom positronen är lika liten som elektronen. Så blir det samma sak här igen. Att den väger typ ingenting. Nästan. All massa finns kvar. Vi har kvar någonting med laddningen 0 och ungefär samma massa som en proton. Och vad är det? Det är en neutron. Och igen, positronen är det som far iväg. Det är den som är strålningen. Neutronen är kvar där i kärnan. Nu hade vi då 35 protoner från början. En av dem blev förvandlad till en neutron. Vad har hänt med totala antalet protoner? Det har minskat med ett. Då blev det ett nytt ämne. Vad har hänt med antalet neutroner? Det har ökat med ett. Och hur går det med totala summan? Ena ökar, andra minskar. Totala summan av nukleonerna, totala masstalet, blev alltså detsamma. Vi har alltså kommit till att moderkärnan, brom 78,
den delades in i en betapartikel, alltså en betastrålning, och förstås en dotterkärna som vi måste titta vad den kan tänkas heta. Eftersom masstalet är oförändrat så är det fortfarande 78. Eftersom antalet protoner minskar så blev det här ämne nummer 34. Och då slår vi upp. Vad heter ämne nummer 34? SE står det, alltså selen. Och där var det.